I Sverige herjer kriminelle bander i flere bydeler. Utenforskapsområder kaller svenskene disse bydelene, preget av blant annet arbeidsløshet og dårlige skoleresultater, og ikke minst skyhøy kriminalitet. En svensk politirapport peker ut flere enn 50 områder der kriminelle bander har svært stor makt. Nesten halvparten av disse ligger rundt Stockholm. 33-91-30, kom. Ja, Trenal. Har områdesansvarig mulighet å ringe opp meg, så vore jeg takksam, kan? Det skal jeg forsøke å ordne, Biljana. En svensk politipatrulje på vei inn mot en av Stockholms mest belastede forsteder. Hvorfor springer de? Jeg vet ikke. Skal jeg ta bort kameraet? Lägg av du. Hur gammal är du? Jag är 15. Ja. Varför springer du för? Vi fick ju ett larm om att det står ett gäng ungdomar och kastar sten och glas mot en skola. Och de är alla under 15. Så de är kontrollerade och sen pratar vi med deras vårdnadshavare. Informerar vad det är som har hänt. Norgegatan i Husby. En av bydelene rundt Stockholm der politiet for lengst har mistet kontrollen. Nesten alle som bor her er innvandrere, halvparten fra Asia og Afrika. Frafallet i skolen er skyhøyt, og ungdomsarbeidsløsheten mellom 30% og 40%. Det er ekstremt kraftig negativ utvikling. Da har Sverige siden 80-tallet vært land der ojämlikheten har øket mest. De intervjuer meg. Det handler ikke om Husby. Det handler om integrasjon. Om økonomi. Intervjuet med forskeren blir avbrutt av en gjeng maskerte unge menn som kommer inn i kaféen i sentrum av Husby. De omringer oss og truer oss. Vi filmer ikke om Husby. Vi kommer gå nå. Vi filmer ikke er. Nå går faen jeg frem. Ja, vi går, ja. Ungdommene blir mer og mer aggressive og forsøker å ta fra oss kamera. Da er det på tide å stikke. Utenforskapsområder kaller svenskene disse bydelene med trangboddhet, arbeidsløshet, elendige skoleresultater og ikke minst skyhøy kriminalitet. Det var 3 utenforskapsområder i 1990. Nå er det 186. Men man har liksom sopat under mattan, man har använt förskönande retorik, man har stämplat alla som påpekar det här som nazister. Och vem är det som betalar kostnaderna? Det är inte politikerna, utan det är de här ungdomarna. Vi måste evakuera från Husby och fortsätta intervjua i ett roligare område. Och nästan alla Sveriges riksdagsledamöter till exempel bor ju i fina vita områden. Och de lever då i lite av en bubbla där de går omkring och säger, men vad klagar folk på? Det har aldrig varit bättre. En politirapport listar upp 55 av utenforskapsområdena som farliga bydelar, hvor kriminella nätverk har stark inflytelse. Politiinspektör Lars Alvarsjö menar det nå härskar lovlöshet i stora delar av Stockholms politiregion. Vi möts av stenkastning när vi åker på uppdrag, även räddningstjänst, brandkår, ambulans. Man har kastat handgranater på polispatruller. Senast förra veckan så blev en polispatrull beskjuten. Jag bedömer ju som att situationen är ganska allvarlig som det ser ut nu. Det är vissa områden där vi håller på att tappa kontrollen. Ja, men jag tänker bara att vi ska ta fram hjälmen och... Biljana Flyberg leder nærpolitiets team i bydelene Rinkeby, Tenstad og Husby. Nå gjør de seg klar for nattens innsats. Vi har veldig mye vapen i omlopp i visse av våre områder. Og det kommer veldig mye vapen fra andre deler av verden. Har du skuddsikker vest på deg? Ja, jeg har skyddsvest på meg. Det må man ha hele tiden. Det måste man ha. Och jag skulle aldrig åka ut utan skyddsvästen på mig. Vi har såna här hjälmar också med oss ut i bilarna. Sten. Ja, för sten. Är det mycket stenkastning? Ja, det är jättemycket stenkastning. Okay. Väldigt mycket i det här området är det väldigt mycket polisfishing. Att man ringer in ett larm för att få in polisen i området och sen så ligger man i bakhåll och kastar sten. Varför det?
Man är missnöjd med samhället och vi representerar samhället. Det hörs nästan ut som en krigszon. Ja, alltså krigszon skulle jag väl inte beskriva det, men det är klart att de kriminella är de börjar bli mer och mer rustade. Allahu akbar, Allahu akbar. Moskén i Kista är gott besökt vid fredagsbönen. Allahu akbar. Här är man smärtligt klar över de kriminella gängernas makt i området. De som har kommit tidigare och har den här kriminella tanken och utnyttjar de nya länderna för att tjuva saker och ting, gå in och snatta och sälja knark och sådana saker. Och man har behov av pengar och kunna leva som alla andra, då kanske går man med i det här. Mahmoud Aldebe tar oss med till Rinkeby torg. Han syns ikke at politiet gjør nok. Faktisk, de vågar ikke liksom, ta steget faktisk, være litt hårdere mot gjengen som sprider de her droger i forortene. Du synes de burde være strengere? De burde være det. Senaste tiden hører vi hver dag liksom, at noen blir skjuten med vapen og så videre. Det er en typ av mafia som bildes faktisk, i forortene. Vi går inn til T-banen. Plutselig suser en svær stein gjennom lufta og treffer en av vekterne. Ja, det tog og en sten treffet meg inn. Ja. Dette er den andre steinen som kastes mot ordensvaktene i løpet av 5 minutter. Ja, det er territoriet det har. Ja, det er bare sånn. Man vil skremme liksom, ordensvaktene at de skal ikke synes i området, at det er mitt. Det er en del av mafia-tanken som kom hit. Kvinners frihet hemmes ikke bare av kriminelle, men også av ytterliggående islamister som har fått økt makt i disse områdene. Tensta i dag har mer gemensamt med de länder där islamisterna skrämmer folk. Säg Afghanistan eller Turkiet eller där islamister är starka. Så är det på samma sätt i vissa bostadsområden i Sverige. Finns det ett organiserat moralpoliti här? Absolut. Alltså de säger det öppet. Det var ett stort möte en gång jag råkade lyssna på när jag gick förbi Spånga IP. Ett stort möte. Och då säger en talare. Och de går på våra gator i sina korta kjolar och förelämpar oss. Och vi bara stod helt chockade. Det finns moralens väktare som spottar på dem. Som säger fula ord till dem. Som säger, det var en flicka som hade jeans, men hon hade alltså sjal och kappa, men hade jeans. Då är det en landsmaninna som säger till henne, hör du flickan, varför går du naken? Få kvinnor är ute i gatorna då. De fleste holder seg inndørs etter klokken 8 om kvelden. Politiet får melding om narkotikasalg i en garasjekjeller. Og rykker inn med 2 politibusser og 2 biler. Ungdomsgjengen er svært aggressiv mot NRKs team, og viser ingen respekt for at politiet er til stede. Hvem er han? Hvem er han at han skal filme med? Hvem er han? Sitt her, stikk her frem. Hvem er han filmer med? Kolla hva han kommer med. Han vil gå på oss Aftonbladet, hva? Man er stikk her frem, bre. Hadde ikke vi vært her, da hadde ni råket mye ille ut. Ja. Hva hadde skjedd da med oss? Ja, de hadde gitt det på, de hadde mishandlet det. 2 norske politistudenter er med på oppdraget som observatører. Så det er jo ikke noe kjekt å komme ned og se at det er såpass lite respekt for politiet. Så vi håper at det ikke blir sånn i Norge. Jeg håper i hvert fall det. Vi kjenner litt på den, at man blir litt engstelig. Ja. Narkotikaen beslaglegges, og 1 person blir anholdt. På vei ut skal ungdommen vise hvem som har makten. Stein suser mot politibilen. Og 1 treffer.
Nej, det vi har blivit stenkastade så att rutan är sönder. Och det är försök till grov misshandel. Så att ja, det ser ja, ni ser ju vi hade träffat här så hade tagit kollegan. Politiet vill inte låta gängen tro att de kan härja fritt i sina områden. Så nu håller man på att bygga upp en insats. För att ta dem eller? Ja. Okej. Okay. Mm. Och tyvärr så kommer inte ni få följa med längre. Nej, okej. Okay. Det är för farligt. Förstärkningarna har kommit och politifolkene gör sig klara. Nu ska de försöka att ta tillbaka ett område där de för länge sedan mistet kontrollen. I går kväll var det ett nytt drap med skytevapen i Sverige. Det skedde i Skåne. Och detta var det 48:e drapet med skytevapen i Sverige till nu i år. Det är 40 fler slike drap än det var i hela 2006. Då var det 8 drap, alltså 2 fler än vi ser här. Och sedan 2018 har det varit gått över 40 drap med skytevapen kvart år. Men detta året, 2022, toppar statistiken länge för året är omme. Så falt skuddene som skulle bryte den dystre svenske rekorden. Politiet på plass i et boligområde i den sydsvenske byen Kristianstad. En ung mann ble skutt i går og døde i natt av skadene. Lokalpoliti bekreftet i dag at offeret har koblinger til et kriminelt nettverk. Hos BRÅ, Sveriges kriminalitetsforebyggende myndighet, forsker vi blant annet på hvem gjerningspersonene er, og hvor kriminaliteten foregår. De som skjuter på hverandre, det er jo, man skal si, medlemmer i hva vi bruker kalle stadsdels- og forortsbaserede nettverk. De er aktører på narkotikamarknaden og hamner i konflikt med hverandre, så å si. Det er den typen av dødelig vold vi prater om. Det har aldri vært så mange drap med skytevåpen på ett år i Sverige som i år, 48 i tallet, og fortsatt er det 3 måneder igjen av året. I flere av sakene finnes ikke engang mistenkte. Denne typen av dødelig vold skjer ofte ute. Folk vil ikke prate om det, vare seg folk som befinner seg i miljøen eller som har bevittnet saker. Altså at spaningsmord generelt er jo mye svårere å klare opp. Det här är ju det i stor utsträckning. Man vet inte från början vem som är gärningspersonen, så att säga. Och då är det ju betydligt svårare att klara ut. I kväll upplyser politiet att de har pågrepet en 25-åring misstänkt för mordet i Kristianstad natt till idag. 48 drap med skytevapen på 9 månader. Vad område i Sverige är mest utsatt, Joakim Reigstad? Ja, hvis vi ser på det, så er det selvfølgelig Stockholmsområdet som har de fleste drapene. Men det skjer i mange av disse storbyene som ligger sør i Sverige. Malmö, Göteborg er det noen. Jönköping, Kalmar for eksempel har det også vært ganske mange. Ja. Det er en øke altså i slike drap år for år. Hva blir sett på som årsaker til at den ikke får snudd denne utviklingen, Joakim? Ja, det er et uttrykk som brukes i de kriminelle miljøene som er å brøste en fyra for å bli en hundregubbe. Det betyr at man har så lave straffer for ungdom som begår kriminalitet når de er under 18 år, at de blir bare dømt til maks 4 års i ungdomsfengsel. Altså man må sitte i 4 år, og når man kommer ut så venter det ofte en belønning i form av beskyttelse og i form av penger hvis man har begått alvorlig kriminalitet. Og det er nettopp det som trekkes fram og bryter rekruttering til de kriminelle miljøene. Det er mye av nøkkelen til å lykkes med kriminalitetsbekjempelsen her i Sverige, sies det.